Fyrsfjärden tar första poängen här efter pausen, vilket är otroligt viktigt här att båda paren får en bra start och kan kanske rycka ifrån en enkel miss av Saputro. Vi leder till en 12-10 ledning till Malmö. I damdubben här går vi till pausvila där Fyrsfjärden leder just nu med 11-6. Jonathan som sitter med mig har ju mött Gert här ett par gånger här i tävlingar. Är det någonting som han är extra vass på och får en utdelning för det idag? Jag tycker Gert, han är väldigt bra på serv och de här tredje bollarna och returerna. Han är ju ganska stor Gert, så jag tycker när man möter honom så ska man försöka flytta på honom ganska mycket så han inte får stå stilla och styra spelet med sitt rack. Han hanterar bollen väldigt bra med racket och är snabb med sitt rack. Flytta på honom, det är det som är nyckeln för NBK-spelarna. Paren följs åt här nu i poängställningar och ställningen just nu är 15-16. Här ser vi det som jag pratade om precis med Gert. Han är väldigt kvick med sitt rack. Han lägger in boll och sen är han beredd på nästa direkt. Bäst är om man kan flytta på honom hela tiden. Intressant här nu, ställningen 16 lika här dubbeln. Ser vi en boll som studsar på nätkanten av Saputro. Ställningen nu 17-16 här dubbeln.
senaste bollarna här har vi sett Fyrsvännen på att tagit lite mer initiativ. Och de går på bollarna lite mer än vad det MBK-paret gör. Lite mer offensivt spel just nu. Där coachen Per Gunnar, han manar på sina spelare att de ska hålla sig i rörelse hela tiden. Ser vi en bra duell där MBK-paret spelar väldigt bra, där Patrik Lundqvist smäller ner den i backen. Vi är framme vid setboll här till Fyrsparet. Och vi kan även lägga mycket till sidan av planen att det är mycket känslor i luften här just nu. Intressant. Han håller sig redo så länge. Du måste kolla på det. Varje gång jag är redo, då tar han sig redo upp och släpper ner. Han leker varje gång. Där vinner Fyrsparet först set med 21-18. På slutet var det de som tog tag i taktpinnen och var lite över MBK:arna hela tiden. De ligger på lite mer och därför vinner de även detta setet, tycker jag. Eller vad säger du, Peter? Malmöparet tyckte jag började starkare än vad Fyrsfjädern gjorde. Och gick ju i pass vidare till 11 först. Och fortsatte bara efter pausen också, upp till 16 ungefär. Där blev väl en vändpunkt i matchen när Fyrsparet tog över lite i matchen och vände det och vann. I damdubbeln här så har Fyrsfjärden gått upp till setboll nu, ställningen är 20-11. Malmö räddar en setboll i damdubbeln. Och där vann Fyrsfjärden första set i damdubbeln med siffrorna 21-12. Tycker Fyrsparet att de har dominerat hela första set. De har lite mer tålamod och mer styrka än vad Malmöparet har just nu. Jag tror det är viktigt för Malmöparet att de måste höja sig några nivåer, våga spela runt bollen, fortsätta kriga varenda poäng i damdubbeln. Vi ska alldeles strax dra igång med andra set här i herrdubbeln. Ser fram emot förhoppningsvis mycket bra spel. Fyrsfjärden ligger högt uppe på nät och Malmöparet får spela mycket underifrån just nu. Saputo servar ut. Ställningen 2-1 och viktig del här i matchen för Malmöparet att man får en bra start.
En väldigt bra tredjeboll av Patrik Lundqvist här. Som pressar Gert här. Och så Henrik får smälla ner bollen i backen här. En bra serv av Henry. Och Patrik Lundqvist står redo med racket och kan trycka ner den på Saputo. MBKs bra start här tror jag beror på lite direktiv från coachen Staffan. Jag tror han har sagt till sina spelare att de ska flytta lite mer på fyrisparet. Fyrisparet är som sagt väldigt starka när de står stilla med sina rack. Otroligt snabba med racken. Och där ser vi prov på Gert styrka igen. Början här av andra sätt har vi fått se väldigt variation på servarna. Båda parna har börjat serva långt på varandra. Anledningen till detta tror jag är att båda parna är väldigt bra på servmottagningarna. De vill få bryta mönstret lite i matchen och därför väljer de att serva lite långa servar för att se vad som händer. Bra gjort av Patrik Lundqvist här som ligger högt uppe på nätet. Jonathan som sitter med här bredvid, han spelar ju vanligtvis med Patrik Lundqvist här ute på Europatouren. Jonathan, hur tycker du Patrik har skött sig här i matchen hittills? Tycker han skött sig bra. Det var lite nervös tror jag i början. Lite enkla misstag. Här i andra sätt så ser det bättre ut för hans del. Han spelar ju väldigt mycket energi och det är väldigt viktigt för honom att hitta en bra nivå där han känner sig trygg. Och så som det ser ut nu så tror jag han har hittat det.
intressant att se här.